Godmiddag, herr taxeringskommissarie. Nu är jag här igen. Jag var hikallad förra året också. Jo, jag menar det. Och nu har ni återigen deklarerat för lågt. Ja, så kommissaren har ett savla gott minne. Ja, men nu var det frågan om skatt. Varför har ni deklarerat man för lågt? Man kan aldrig deklarera för lågt. Så saken är den att jag har så helsikes mycket som jag vill avdrag för. Hur stor inkomst hade ni förra året? 14 000, inte ett öre mindre. Och så har ni deklarerat för 3,75. Jo, det är fint det här. Ja, visst, det är fint. Jag skulle inte ha deklarerat för någonting alls egentligen. Det här förstår jag inte. Jo, så jag betalar skatten i förskott. I förskott? Vad menar ni med det? Jo, ja, super. Jo, det syns minsann på. Ni skulle kunna få plats i en nykterhetsförening som avskräckande exempel. Ja, det jobbet har jag redan haft, men jag fick sparken. Varför det? Jo, exemplet smittar så snart så smygsöp hela föreningen. Ja, förresten hoppet till finansministern för att tala om den smygsypningen, men han var inte inne, han var ute och åt festmiddag. Ja, det hör inte hit. Men ni sa att ni betalade skatten i förskott. Vad menar ni med det? Jo, låt mig förklara här, mopskommissarie. Vad säger ni? Vet ni inte hur? Jag är ingen mops här inte. Jag är tax. Ja, visst, tax var det. Ja, det här jobbet det måste vara sabla hundgöra. Men jag är djurvänlig. Jag ska inte skälla. Och hur var det med de där avdragen? Jo, det är så enkelt så. Sen förra året så söp och rökte jag upp 20 000 kronor. På det förtjänar staten 16 000. Det är de tusenlapparna jag vill avdragna på skatten. Det får ni inte avdrag för. Alltså inte. Ja, då ska jag sluta och supa och röka då, så får staten dra in på staten och titta i kikan efter mina 16 000 nästa år. Det är väl fara också, va? Det är vi som super och röker och lever faderullande och betalar böter. Det är vi som är de bästa skattebetalarna. Nej, jag ska ta och gå och tala med finansministern om den här sakerna. Nej, han är väl inte inne, han är väl ute och äter festmiddag förstås. Var det något annat ni ville avdrag för? Ja då, jag har en bil också. Den övertog jag efter en bankkassör. När den ena åker in så åker den andra ut. Vad har bilen med den här saken att göra? Ja, väldigt mycket. För bilen klår staten med på bensinskatt, ringskatt, vägskatt och böter för olaga parkering och vårdslös framfart. Det kostar mig 3 000 förra året. För det kan inte få något avdrag. Alltså, ja, då åker bilen in igen då, så lurar jag staten på 3 000 till, herr Foxtrott. Jag är tax... Ja, tax var det. Tax ravi, säger du det. Det är en trevlig yrke i alla fall. Jag tycker om hundar, utom fähundar förstås. Jo, jag har en fru också. Ja, det är rätt. Ja, visst är det. Nå, vad gör hon för någonting? Hon hjälper mig med affärerna. Jag sköter inkomsterna och hon utgifterna. Hon är alltså er högra hand? Nej, hon är vänsterhänt. Jag var förresten upp till finansministern för att tala om vänsterhänta, men han var inte inne. Han var ute och åt fest med den. Ja, för er fru måste ni betala skatt. Ja, hon säger då att hon är min dyraste skatt, säger hon. Ja, så har jag förlorat 10 000 på en affär också. Hur har det gått till? Jo, jag gick i kompani med en gubbe, så jag släppte till kapitalet och han erfarenheten. Nå, hur gick det? Jag gick åt pipan, så nu var han kapitalet och jag erfarenheten. Jag säger upp till finansministern förresten för att tala om mina erfarenheter. Men han är väl inte inne, han är väl ute och äter festmiddag. Det var ett sabla tjat om finansministern. Ja. Men ni påstår att ni tjänar 14 000. Och så har ni gjort av med 30 000. Hur kan det gå ihop? Ja, vem tusan har sagt att det går ihop då? Förresten har jag förlorat 5 000 bagare till. På vad då? På släktforskning. Så saken var den att jag ville veta vilka som var mina förfäder. Så jag bad en advokat forska i släktregistret. Tog han 5 000 för det? Nej, det fick jag ge honom. För han skulle hålla mun.